Att använda en 3D-printer för utskrift av bildelar, det ska vi gå igenom idag. Det är inte bara bildelar utan man kan ha den till mycket annat. Och i takt med att man skaffar och lär sig sin 3D-printer så kommer man alltid på nya saker man har användning för. Det är ju så att med en 3D-printer kan du skriva ut hur mycket plastdelar till din bil som du behöver. Och många har väl hamnat i den situationen att bildelarna tillverkas inte längre till våra äldre bilar eller de kostar en förmögenhet. Och det som låter här bakom mig nu, det är mitt senaste tillskott när det gäller 3D-skrivare. Det är en Bambulab H2D. Jag har haft några olika 3D-skrivare och med tiden så blir de ju allt mer avancerade och smidiga att använda även för den som aldrig hållit på med 3D-skrivare. Så jag tänkte i det här avsnittet så går vi igenom hur en 3D-skrivare fungerar. Vi tittar på vilken programvara du behöver och vad du kan göra för saker. Det finns ju både små och större skrivare. För hobbybruk så är väl den här tycker jag ganska smidig. Det är då en Bambulab H2D som köpte för något år sedan. Fördelen med den är att den är inkapslad, den är väldigt automatiserad. Använder flera filament, alltså olika plastfärger och material samtidigt vid en enda utskrift. Så att den har många goda fördelar. Genom det här lilla tornet som är en tillsats, AMS kallas det, så kan jag lägga till 4 stycken rullar. Just nu har jag en rulle här, men det går att fylla på med 3 till i de olika facken. Förutom att jag har tornet här uppe som jag dessutom kan torka rullarna i. För det krävs att de är torra när man använder dem så att det inte blir fukt och sämre utskrifter. Så har den även en möjlighet att vid sidan lägga till en extra spole, så att totalt skulle jag kunna köra 5 olika färger. Ofta är det att man kör en färg eller 2, men det kan också behövas att man kombinerar med olika sorters material i en och samma utskrift, och då är den här väldigt smidig. En annan fördel tycker jag det är displayen som är tydlig, och dessutom är den kopplad till wifi som är programvaran i min dator, så kan jag styra den via min dator och få all information om händelseförlopp. Jag kan också bli varnad om det skulle bli trassel eller något annat problem med skrivaren via min mobil eller dator. Så att den har många fördelar. Tidigare så hade jag den här skrivaren som också är väldigt bra. Jag köpte den framförallt för att den har en stor yta och jag kunde skriva ut skylthållare till mina bilar. Nackdelen med en sån här lite äldre, jag tror den är 7 år eller någonting vid det här laget, det är att man måste göra alla justeringar manuellt, det vill säga höjden på plattan ska justeras och den har då inte något inbyggt skal runt sig som gör att den håller värmen inne, vilket är viktigt när man använder 3D-skrivare. Så vilken du köper, det beror lite grann på vilka behov du har, hur storlek på plattan, hur avancerad du vill ha eller hur enkel och hur mycket du kan göra själv med skrivaren. När du har bestämt dig för att skaffa dig en 3D-skrivare, då kommer du behöva se över vilka material du behöver. Det mesta är ju olika plastmaterial. Och här finns allt ifrån PLA som är det vanligaste materialet. Att börja lära sig det är ett väldigt enkelt material. Och sen så när du kommer in på bilar så kan det vara vanligt att du använder PETG som är då ett tåligare material. Lite svårare att lära sig skriva ut i, men ganska enkelt trots allt. Och ha en hållbarhet som är betydligt bättre. Den klarar UV-ljus och kemikalier. En sak du behöver tänka på det är också vilket värme du har i en bil. Gör du material som ska vara inne i kupén så blir det väldigt varmt på sommaren när solen gassar på. Och då behöver du ett bättre material som har bättre härdighet mot värme. Och då kan du komma in, så att i mitt sortiment här så har jag allt ifrån PETG, PLA, karbon och nylon och så vidare. Och själva rullarna är samma utseende kan man säga. Man köper normalt en sån här som är i den här storleken, en rulle. Och som man montar in i skrivaren. Man kan lite jämföra det med en limpistol. Man matar in en tråd som värms upp i ett munstycke och sedan så
fördelas tråden med hjälp av skrivarhuvudet över en platta. Och sen stelna. Och så bygger man på med nästa lager och nästa lager. Och de här lagren är då runt 0,2, alltså 0,2 millimeter. Och höjden brukar aldrig vara något problem, utan det är bredden på plattan som sätter begränsningarna på dina delar. Så vad ska man då välja för material? Jag nämnde PETG, det är min favorit. Men börja gärna att göra dina prototyper i PLA som ett lite enklare material. En sån här låda, det beror på vilken material du vill ha. Men du kan nog räkna med att det kostar ungefär 150 kronor för en rulle. Den räcker ganska länge. Och priserna är uppåt beroende på materialkvalitet. Eftersom jag har Bambilab så har jag börjat köpa lite av Bambilabs material här. Jag kan säga att jag har inte märkt någon större skillnad om jag köper på Clas Ohlson eller något annat fabrikat. Men fördelen med Bambilab är att då ställs inställningarna in automatiskt. Det är inte svårt att ställa in manuellt, men det är det här lilla extra momentet som jag sparar. Och eftersom det inte är någon större kostnad så har jag använt mig en hel del av Bambilabs. När du får de här så ligger de i en plastpåse. Men jag rekommenderar att du skaffar egna plastpåsar på IKEA som du sen kan försluta och öppna allt eftersom. För att minska att det kommer in fukt i behållaren. För att ju mer fukt du har, desto sämre utskriftkvalitet får du. Så att det kan vara ett gott tips att du torkar filamentet ett antal timmar. Har du en Bambilab så kan du då ställa in automatisk torkning, så gör den det under kanske natten för att vara redo att skriva ut på morgonen. Vad ska du då göra för någonting med din 3D-skrivare? Ja, det är nog din egen fantasi som sätter gränserna och möjligtvis hur duktig du är i CAD-programmen. Jag började med att göra skylthållare till min bil och jag har kommit på att det finns så mycket annat som jag också kan göra. En klassiker till 4:e generationens Camaro, det är att bälteshållaren går sönder, brukar spricka, man råkar trycka på den, man sitter på ryggstödet och går sen av. Så då har jag tagit fram en modell där jag har skrivit ut ett antal som jag sen kan byta ut. Lite skojiga grejer, det är till en ljusramp det här. Där jag har helt enkelt skrivit ut Camaro-loggan i lite större storlek och en liten mindre variant. Och andra sorters skylthållare som jag också har gjort. Så att det är nog bara som så att fantasin sätter gränser vad du behöver det till. Men det har ju också att den fyller en funktion för att köpa delar som kanske kostar ett par tusenlappar. När du kan göra det själv för ett par kronor. För det är billigt, det är inköpt av skrivaren som är det dyra. Men du kan köpa billigare, du behöver inte köpa en skrivare för 12-15 tusen utan du kan köpa för 5 000. Och du får en bra skrivare. Och kan göra väldigt bra grejer. Det är en liten inlärningströskel, men du kommer snabbt in i det. Om inte så kan du också gå kvällskurser. Studieförbunden brukar ordna olika 3D-kurser. Mycket av materialet kan du hitta färdigt redan på internet. På olika sajter där privatpersoner och även företag har tagit fram olika modeller som man har haft behov av. Behöver man hjälp så finns det också professionella företag som kan hjälpa dig och designa det du vill och skapa en fil som du själv sedan skriver ut. I programmet till min Bambilab så finns det möjlighet att lätt hitta olika inställningar, men jag kan också välja att ladda ner färdiga filer. Så att här finns möjligheter att hitta saker som jag har gjort, men också som andra har gjort och delat med sig av. Och du gör helt enkelt som så här att antingen använder du Bambilabs program som jag är inne i just nu och så finns det bibliotek och där kan du söka på vad du nu kan behöva för del. Och har du tur så är det någon som redan har gjort. Nu söker jag på bildelar och här finns allt ifrån motorblock som med visitkortshållare och pennhållare. Någon som har gjort knappar eller andra verktyg, logotyper. Ja, du ser det finns hur mycket som helst som görs som du kan dra nytta av och
de flesta filerna de är kostnadsfria att ladda hem och sedan skriva ut på sin egen skrivare. Så att sök på internet efter 3D-filer eller något liknande och du får upp hur mycket som helst. Om du nu skulle vara i den situationen att du inte hittar det du behöver, då finns det andra program. Det finns såklart avancerade program som är riktiga rena CAD-program. Men sen finns det också enklare och en som jag använder, den heter Thinkercad. Och jag skulle våga påstå att det är ett program som du behöver nog inga större förkunskaper för att använda det. Om jag ska försöka ge dig en liten snabblektion i Thinkercad så fungerar det som så att till höger så har du ett antal former. Det finns ganska många olika att välja på. Men ofta klarar man sig ganska långt med de här basformerna. Man ser till att välja till exempel en fyrkant. Placera den genom att dra och släppa. Klicka. Klicka på hörnen så kan du lätt ange måtten. Och även ändra höjden. Om du skulle vilja ha den högre eller lägre. Här finns hur många möjligheter som helst att ändra. Och skulle du ångra någonting, då är det bara till att backa. Så kommer du tillbaka. Vill du sedan ha ett hål i den här rektangeln så har du några symboler som är gråtonade. Och vill vi ha ett runt hål så är det bara att klicka. Jag vill ha det. Och återigen rotera lite grann så du ser hela. Och med pilen här kan du då sänka ner den så att det blir ett genomgående hål. Ska se om vi tittar lite på undersidan. Nu var den lite för kort så då får vi göra den lite längre. Klickar på ena av punkterna och så sätter jag den kanske på 40 mm. Skjuter ner den här. Och då ser du att den har kommit under. Och den här blåa ytan som är runt omkring, det är byggytan. Det är den ytan som du ställer in som motsvarar plattan på din 3D-skrivare. Sen när du är nöjd med formen markerar du allt och sen så klickar du på gruppera. Så får du automatiskt ditt hål där. Och tittar man i 3D-vyn så ser det ut så här. Så väldigt, väldigt enkelt program som varmt rekommenderar att börja med om du inte har jobbat med CAD tidigare. När du sen har blivit varm i kläderna så kan du då gå upp till ännu mer avancerade program. Men det här Thinkercad tycker jag är ett av de bättre som är så enkelt att man kan lära sig göra väldigt mycket detaljer. Vad är då de största problemen som du kan råka ut för? Har du köpt en automatisk skrivare så är det inte så mycket att tänka på utan det är att komma igång, lära sig vilken process du ska göra, hur du ska göra det. Att skapa modellerna kan vara lite knepigt om det är komplexa modeller. Är det enklare saker så går det snabbt att göra det. Jag rekommenderar Thinkercad som jag tycker är en väldigt bra gratis programvara som ligger i molntjänst. Sen finns det betydligt mer avancerade CAD-program för den som är riktigt duktig på det. Annars är det inte så mycket mer. Det är olika filament, olika plastmaterial om man säger så. Man börjar lättast med PLA och sedan kan man använda PETG. Så finns det mycket mer olika material och det finns många olika färger också. Det finns nästan candyfärger, alltså riktigt fluorescerande färger. Eller vanliga plastdetaljer i grått och svart som det ofta är bilar. Så det finns en uppsjö av olika filament som man kan välja mellan. Men det lär du dig också och jag lägger upp en liten guide, en liten översikt, en tabell där du kan se vilka olika filament och olika inställningar som är lämpliga till det arbetet som du kommer att göra. Du beställer grejerna via internet. Det finns ett par bra svenska firmor här i Sverige som jag rekommenderar. Så har du lätt kontakt med dem på telefon om du har tveksamhet eller frågor. Annars så bara går du in på deras webbsajt och beställer och så kommer materialet hem på några dagar. Så att, jag har haft mycket nytta av det här med 3D-skrivare. Speciellt när det är delar som jag inte kan köpa längre. Eller som jag måste betala mycket pengar för att kunna köpa. Då kan jag själv göra mina utskrifter för några kronor. Och de här filamenten håller ganska länge.
Och är det så att du inte skrivit väldigt mycket så räcker de under lång tid. Så börja med att köpa på dig lite olika, testa och lär dig lite grunderna. Så kommer du snabbt vara igång på det här. Och det är väldigt kul dessutom. Jag hoppas du har haft lite nytta av den här genomgången av 3D-skrivare och hur du kan använda det i olika sammanhang. Inte minst när du tillverkar bildelar. Jag tycker det är jättekul om du vill gilla, prenumerera och kommentera gärna. Det är alltid lika kul att se när någon gör det. Så tack för denna gång och ha det så bra!